Hej och välkommen ska du vara. I den här videon ska jag visa dig hur du använder din PS5 för att skapa grundinnehåll innehåll till dina följare. Som på PS4 kan du skapa videos och bilder på den PS5. Till skillnad från din PS4 bjuder din PS5 dock på många fler möjligheter att göra inställningar. Till exempel för att få en bättre bild och videokvalitet. Jag ska visa dig de viktigaste inställningarna så att du kan skapa videos och spara bilder på det bästa möjliga sättet. Så låt oss börja! Ja, nu är vi inne på startmenyn och högst upp till höger ska vi gå in på våra inställningar. Sen måste vi scrolla längst ner till klipp och sändningar och där finns det tre menypunkter som vi ska gå igenom. Första menypunkten heter klipp och första inställningen handlar om din skaparknapp som du har på din handkontroll. Denna knappen hjälper dig att använda genvägar. Så låt mig trycka på skapa knappen en gång. Som du ser så kommer man in på en snabbkontrollpanel och med hjälp av denna kan du spara det senaste spelförloppet, ta skärmbilder, starta en inspelning, starta en sändning och göra snabba inställningar. Det finns olika möjligheter för dig att använda skapa knappen som genväg. Med andra ord, du kan mappa dina knappar. <laughs> så om du klickar på mappning av knappar här så finns det tre inställningar och du får använda den som passar dig bäst. Så fort du startar ett spel börjar din PS5 använda en förinspelningsfunktion. Vi ser att det spelas in en video av ditt spelförlopp i en internt buffert. Det grymma är att du kan spara upp till en timme av ditt spelförlopp i efterhand. Och det är grymt eftersom det kanske händer något otroligt bra när du spelar. I så fall kan du skapa en fin video av det hela bara på grund av att det finns den här förinspelningsfunktionen. Hur grymt som helst. En timme. Nu undrar du kanske med vilken videokvalitet inspelningen spelas in? Det är alltid 1080p 30, det vill säga full HD med 30 fps. Du kan tyvärr inte ändra den här upplösningen av den interna buffert. Låt oss nu fortsätta med format för videoklipp. Jag sa nyss att du inte kan ändra video-kvalitet-inställningarna när du sparar ditt senaste spelförlopp. Om du däremot aktivt startar en inspelning kan du göra det. Och Det första du kan ställa in här är vilken filtyp din inspelning ska sparas som. Det finns WebM och mp4. Om du väljer MP4 så står det att det är mest kompatibelt. Det betyder inget annat än att du kan bearbeta dina inspelade videos med de flesta videoredigeringsprogram. Jag känner i alla fall inget redigeringsprogram som inte kan hantera MP4-filer. WebM däremot är mest effektivt. Det är dock många videoredigeringsprogram som inte stödjer detta format. Det vill säga om du sparar dina inspelningar som WebM-fil måste du konvertera dem till en MP4-fil innan du kan bearbeta dem. Den viktiga frågan är dock vilken filtyp bjuder på bättre kvalitet? Och det är WebM. Det används en högre bithastighet när du spelar in dina videos som webm fil Observera att du inte kan finjustera bithastigheten någonstans på din PS5. Mm -mm. Går inte. Nu är det så att jag inte har en 4K-skärm du har en 4K-skärm så kan du göra en till inställning och det är bildupplösningen av dina inspelningar. Så låt mig improvisera lite grann här. Så jag har infogat din bild istället. Um, om du till exempel spelar i 4K så kan du även spela in dina videos i 4K. I så fall väljer du 3840 x 2160 pixels som bildupplösning. Observera! Om du spelar in videos i 4K tvingar dig din PS5 att spela in dina videos som webm fil ja? Men du kan såklart spela dina spel med 4K och spela in dina videos i bara Full HD. I så fall väljer du bildupplösningen 1920 x 1080. De sista två inställningar som du kan göra här är att du kan bestämma om du vill inkludera mikrofonljudet och partljudet. Det vill säga om du aktiverar det här så spelas det inte bara in ditt spelljud utan också mikrofonljudet eller partljudet. Låt oss sammanfatta lite kort. Du kan välja filtyp och påverka videokvaliteten genom detta. Men du kan inte finjustera bithastigheten. Du kan inte heller ställa in om du vill spela in med 30 fps eller 60 fps. Sista menypunkten som vi ska gå igenom heter format för skärmbilder. Här kan du välja om du vill spara dina skärmbilder som JPEG eller PNG filtyp. Jpeg tar förstås mindre lagringsminne och denna filtypen räcker säkert för de flesta. Om du däremot är en content creator och kommer använda dina bilder för till exempel din Youtube kanal som Youtube miniatyrbild så borde du välja PNG. PNG-filer bjuder på en högre kvalitet. Jag har nu visat dig de viktigaste inställningarna som du borde anpassa för att kunna skapa innehåll på bäst möjliga kvalitet. Den PS5 bjuder på bättre upplösning jämfört med den gamla PS4. Det är såklart. Man kan säga att den PS5 bjuder på ett bra standard eller bättre standard så du kan skapa bra innehåll med din PS5. <laughs> I nästa videon ska jag visa dig hur du streamar på den PS5. Så glöm inte att prenumerera och tryck på gilla knappen så ses vi på nästa videon. Bra jobbat! Hej då!